Stefan Olsson heter jag. Spelar rullstolstennis. Har funktionsnedsättning artroglyfos. Det betyder i stort sett att jag stela leder och för lite muskelfibrer från midjan och neråt. Som gör så att jag inte kan gå så mycket och stela lederna gör så att jag inte kan böja så mycket på benen. Tennisen har gett mig i stort sett allt som jag har. Just nu har jag varit proffs i 6 år. Och framförallt åkt runt hela världen och vunnit en massa saker och sett massa intryck från allt. Och det har varit skitkul. Vid sidan om idrotten så ger det mig en mycket större självständighet än vad jag skulle haft. Annars tror jag skulle jag inte klara av vissa saker som jag gör i dagens läge. Den här stelheten som jag har tack vare handikappet hade tagit över handen lite för mycket och jag hade inte klarat av alls lika samma saker. Och jag hade förmodligen fixat ett 8-5 jobb som jag inte gillar. På grund av idrotten så kan jag, till exempel som att bara sätta på mig strumporna själv. Jag har blivit mycket mer vig och jag har blivit mycket starkare så jag kommer upp för backar på ett helt annat sätt med rullstol. Men man klarar sig helt klart självständigt. Man är helt annan person och ute och reser mycket och sådana saker. Man vet att allting funkar. Jag kan inte tänka mig att inte ha tennisen i mitt liv helt enkelt. Det skulle aldrig funka. Det hade varit ett väldigt grått liv tror jag. Det tennisen har gett mig, det kan ingen annan ge mig. Nej, men det är klart att tennisen ger mig ett bra mycket mer socialare liv. Eftersom att jag aldrig skulle komma ut som jag gör i dagens läge. Vissa ställen finns inte ens hiss på. Då måste man ju bland annat ta en vanlig trappa nerför. Och det hade jag nog aldrig gjort i dagens läge. Om man inte hade haft idrotten att få lov att välja den vägen. Och sen gå på ett tåg kan vara nog jobbigt där för en rullstolsburen. Och det funkar inga problem för att ta sig till ATLB. Det jag får ut av föreningslivet är dels en väldigt bra träning av min tennisklubb som de anordnar. Och de är väldigt stolta över att ha mig där. Efter paralympisk guld så har jag blivit som en stjärna där. De har ju till och med satt upp en stor affisch vid receptionen bara på mig. Liksom. Och den självkänsla som det ger är självklart helt underbar. Man trivs jättebra med alla på klubben och alla kommer fram liksom och vill prata med en på ett helt annat sätt. Man är helt enkelt med i föreningen. Och de gör ju allt för att ha mig kvar där så det är bara riktigt bra. Anledningen till att jag började med tennisen är när jag var egentligen 4 år så började det att jag såg en tennismatch på tv. Det var Pete Sampras mot Patrick Rafter. Sen dess var jag såld. Det var ingenting annat som jag skulle vilja hålla på med. Dels mina föräldrar trodde inte att det skulle fungera till en början. Men en dag när jag var 7 år så hade rekryteringsgruppen Dalen en prova-påträff. På just prova att spela tennis. Och de hade bjudit in en kille från Örebro. Som hade kommit in och visat hur man spelar rullstolstennis. Och den dagen så var jag på banan från, jag var säkert där 8 timmar i rad. Jag gick inte ut och käkade ingenting utan det var bara tennis som gällde. Och det var det roligaste jag någonsin provat på. Jag hade provat på hur många sporter som helst innan men just tennisen var det jag fastnade för. Jag kan idrotta. Det kan du med.